Du blir paranoid av det här till slut. Var kan hoten komma ifrån här inne? Ja, vi har dörr där, trappa, alltså överallt. Du är i fara överallt. Strid i bebyggelse, det är bland det absolut svåraste du kan hålla på med och det farligaste för ett förband. Det kräver ohyggligt mycket resurser, kräver ohyggligt mycket ammunition. Du kommer ta mängder med förluster. Det intressanta är att hela processen blir liksom, det tar bort, om man säger, det teknologiska övertaget. Vi kan se det i Grozny, vi kan se det i Fallujah, vi kan se det till och med om vi går så långt tillbaka till Stalingrad. För att det handlar till syvende och sist om att du som enskild soldat eller människa måste egentligen bryta dig in i ett rum för att ha ihjäl en annan människa. Det spelar ingen roll om du har massa drönare i luften, stridsflyg, attackhelikoptrar. Du måste in själv. Jänkarna säger att det är the great equalizer. Det du stöter på som soldat oftast på liksom nivå 1, det är att ta och rensa eller ta och genomsöka rum. Kolla på det här klippet. Titta hur han lägger handen på axeln på snubben som ska in i det här rummet. Det han gör, det är att vara beredd att trycka in den första ettan in i rummet om han tvekar. För tvekan är döden. Du måste in i det här rummet. Om du blir stående i dörröppningen, då är du död. Dörrar och fönster är dödsfällor. Få förstår hur otroligt mycket då förluster man kommer ta. För det krävs väldigt, väldigt lite att försvara sig ett gediget hus som är byggt i betong. Testa att skjuta genom en betongvägg i ditt genomsnittliga betongbyggda hus. Det går inte. Det är otroligt svårt. Det finns exempel på 2003 när amerikanska trupper i Bagdad, de fick reda på vad Uday och Qusay Hussein höll till. Det de gjorde då var att de skickade dit 101 luftburna, välbeväpnad, extremt välutbildad lätt skytte. Uday och Qusay gömde sig i ett hus byggt utav liksom, förstärkt betong, armerad betong helt enkelt. Jag tror att de sköt 10 stycken, att amerikanerna sköt 10 stycken tunga pansarvärnsrobotar. Tusentals bulor med 12-7 och 7-62 på det här. De fick inte ut dem. De kunde inte nå dem i det här huset. För att det är så pass, alltså skyddet i stridbebyggelse kan vara så otroligt motståndskraftigt mot all typ av verkan. Det här har vi sett i Ukraina nu till exempel. Alltså det finns en anledning att ryssarna inte fick ut i princip de som ockuperade eller de som försvarade sig i stålverket i Azovstal. För det är gediget byggda fabrikslokaler. Du spränger dem bara inte sådär. Det är otroligt svårt. Strid i bebyggelse kräver allt av allt. Precis allt av allt. Det man sett att förband begär när de är extremt mycket inne i stridbebyggelse och trycker ut fienden, det är 2 saker. Det är ammunition, handgranater, finkalibrigt allt och vatten. Okej, fattar, vatten. Varför så mycket handgranater? Därför det är så du rör dig från rum till rum. Du går liksom inte in i ett rum utan att kjola in en spräng eller en chock i det här rummet. Det är som att be om att bli skjuten liksom. För du vet inte vad som finns där. Du kan gå in i ett rum och plötsligt, det här hände i Fallujah, plötsligt så hoppar en snubbe ut ur garderoben med en kniv på sig och försöker ha ihjäl dig. Alltså, det här har hänt. Och man tror att det är på skämt, det låter som en Hollywoodfilm, men det händer liksom hela tiden. För du är så otroligt, du kan komma så otroligt nära. I Försvarsmakten säger man kanske ska ha ett 3-1 övertag när man anfaller en individ. Det här funkar väldigt bra i skog till exempel. Du ska ha 30 pers för att anfalla 10 till exempel. I
I stridbebyggelse då pratar vi liksom kanske 10 till 1. För de kan röra sig hela tiden också. Det här är det som vi inte tänker på. Under våra städer så har vi otroligt många dolda gångar, passager, kulvertar och såna här saker och ting som går att nyttja för såna här saker. Är du listig och slug försvarare i såna här saker och ting, då kan du åsamka fienden mängder med förluster på vägen mot deras mål och sen dra dig därifrån och återupprepa det här lite längre bort. Så att det krävs så otroligt mycket för att få för att oskadliggöra, för att bekämpa försvarare i stridbebyggelse. Men framför allt, och det är det här som gör stridbebyggelse till det absolut svåraste när lekan pysslar med, så krävs det så himla mycket samverkande vapenslag. Alltså, du måste ha med dig stridsvagnar in i stan. Du måste ha med dig stridsfordon. Du behöver flygunderstöd, du behöver drönare, allt det här. Du behöver infanteriet. Allt det här måste samverka perfekt. För annars, delar man upp de här individuellt, då kommer de förgöras individuellt hela tiden. I Stalingrad så hade ryssarna och tyskarna olika våningar som de ockuperade. Så du kunde ha fiender över dig och under dig i din typ förläggning, alltså där du var, där du stred. Det betyder att det finns inga säkra platser. Det finns inga bakre linjer där du kan vara säker. För fienden kan hela tiden innästla eller ta sig runt eller kringgå eller några olika saker. Liksom. Om du ska till exempel ta ditt totalt normala svennebanan 3-våningshus. Det du vill göra först då, det är att göra en inbrytning. Då vill du göra det så högt upp som möjligt. Kan du gå in via taket och slå dig in via liksom takluckor eller någon annan form av så här hisschakt eller ta dig ner, då vill du göra det. För då du vill pressa ut fienden ju längre och längre ner. I det bästa av världar så vill du komma uppifrån, ta in hela din pluton eller vad det kan vara som du behöver för det här. Slå in dörrarna på alla lägenheter. Söka av lägenheterna, gå ner till nästa våning och så håller du på så där hela vägen ner. Tyvärr oftast kan man ju inte det, så då får du gå in nerifrån, bryta in i din entré, bryta in i en entré, ta hela trapphuset upp och sen börjar du där uppifrån helt enkelt och snurra ner. Du som enskild soldat blir nästan en sensor. Du sätts och pekar och ska sitta och titta mot en dörr tills någon kommer och byter av dig till en chef liksom säger av dig. Så att det är otroligt mycket för alla nivåer, alla ledningsnivåer. Alltså gruppchef, plutonchef och uppåt att hålla koll på. Du blir paranoid av det här till slut. För att vara i ett hus och bara okej, var kan hoten komma ifrån här inne? Ja, vi har dörr där, trappa, alltså överallt. Du är i fara överallt. Så att göra det här kräver ohyggligt mycket utbildning. För att göra det snabbt, det gör man inte. Det här tar otroligt lång tid. Ta rensa, det betyder att du oftast så ska man säga stackar upp vid den dörr som du till exempel ska in i. Du visar för dina gruppkamrater att du till exempel ska kasta in en handgranat. Kastar in en handgranat, du räknar högt till 3. 1, 2, 3. Du hör en smälla. Du viker in i rummet, förslagsvis med din lätta kulspruta mot axeln och skjuter samtidigt som du kommer in i rummet. Bakom dig så rasslar åtminstone din stridsbars 2 in, kanske någon mer. Gruppchefen kikar in i rummet och kollar om ni lever när ni är klara där inne. Behövs det förstärkning så kastar den in mer folk. När ni är klara, då kan gruppchefen då ge kommandot ta rensa nästa rum. Är man väldrillade så sker det automatiskt. För det här, som jag sa, behövs handgranater och massa fin kaliber ammunition. Ta genomsök fungerar på samma sätt förutom man har ingen vapeninsats. Alltså du kastar inte in en handgranat. Du skjuter inte när du kommer in i det hela. Om du tar och genomsöker någonting och det är där du stöter på fienden, då är du död som etta. Då skjuter de dig när du kommer in och kanske din stridsbars 2. Sen får dina överlevande stridsparskamrater ta och rensa rummet som du nu ligger och blöder ihjäl i möjligtvis. Men om du inte träffar på någon, tack och lov, i ta genomsök, då ska du fortsätta. Då blir det som att hela gruppen och sen plutonen bakom dig och sen kompaniet, beroende på hur stort huset är, flödar som en orm genom det här komplexet och genomsöker allting. Hur försvarar man då ett hus? På alla upptänkliga sätt. Alltså vi pratar från ensam hemma med färgburkar som dinglar i grejer till
i princip att du riggar hela kvarter med sprängmedel och bara trycker på knappen när fienden har tagit sig in i det där. Beroende på, ska byggnaderna stå kvar? Vad är ditt mål som försvarare? I Fallujah, då visste insurgenterna att amerikanerna, men de gillar att ta sig upp på taket på de här platta husen som finns då i Mellanöstern. Hoppa över till nästa hus och sen ta ner. För det är alltid säkrare att gå uppifrån och ner än att jobba sig med AK eller kulsprutor ner från upp. Vad gör insurgenterna? De tar bort alla stöttepelare för taket. Så när jänkarna hoppar över på taket så rasar hela skiten ner. Och under där så har insurgenterna förberett spett som går upp. Det är alltså en slags jättevariant av typ vietnamesiska bajsfällor som ligger under taket som de här amerikanska soldaterna ramlar ner på. Det är listigt. Och det finns ingen hejd på mängden försåtsmineringar som du kan göra överallt. Och ryssarna gör det nu. De lägger liksom en handgranat, apterar den under kanske en trasig AK-47 och så kommer någon och är nyfiken. Det kan vara ett barn, det kan vara en ukrainsk soldat och lyfter på den där. Boom liksom. Så allt är inte miner, ska vi säga heller. Men det finns såklart. Förband har höga förluster bara att operera i såna här farliga miljöer. Du kommer ha glassplitter överallt. Det kommer vara saker du kan skära dig på, skada dig på, ramla ner för, hål i golvet, rasmassor, sönderskjutna hus. Alltså, du har liksom bara en sån sak som att du har söndersprängda avloppsledningar överallt. Du har döda djur som ligger och ruttnar och sprider förödelse. Alltså bara en sån här sak som att det är svinkallt i hus som inte är uppvärmda. Vi tror inte det liksom. Du kan inte få tag i granris. Du kan inte gräva ner dig. Du kan inte skyla dig. Och sen dör folk överallt hela tiden. Och någon skriker på dig på radion. Och det är explosioner där borta. Och någon kan helt plötsligt springa in där. Förstå stressen för en plutonchef kopplat till det här. Eller för en gruppchef. Så liksom ledningsnivåerna är ju bara rakt ner i stresskonen. Mitt favoritexempel som man ofta glömmer, det är slaget om Hue 1968 under Vietnamkriget. Då tar egentligen väldigt lätt beväpnat nordvietnamesiskt skytte och infiltrerar Hue under Tet-offensiven. Marinkåren får uppgift att ta tillbaka det här. Den inlärningskurvan som marinkårssoldaterna får vara med om där, den önskar jag inte på min värsta fiende. De går ifrån att egentligen, möjligtvis genomsöka hyddor ute på landsbygden till att försöka bryta ut och nedkämpa en högt motiverad, slug fiende ur välbyggda stenhus. De måste spränga sig igenom väggar helt enkelt för att kunna ta sig in. Annars går det inte. Det går inte. Under tiden, så fort de vill, bara kasta handgranater åt alla håll. Skildringarna från Hue det är nog bland det mest grisiga jag läst, tror jag, från krigshistorien. Ska man läsa någonting om de åtgärder man faktiskt måste ta och de extrema förluster man måste lära sig, så är det därifrån. En annan grej om förluster, man tror, som jag sa också, att det är livsfarligt att hamna i dörrar och sådär. Otroligt många människor blir sårade på gator också. Kulor följer gator, brukar man säga. Kulor följer väggar. Det är livsfarligt att vara överallt, så ska jag säga. Men framförallt på gator. Du vill aldrig framrycka längs en gata om du har en fiende mot dig. Då är det en skjutbana för fienden. Du vill spränga dig in i hus hela tiden. Tummen och pekfingret tror man ju till exempel att det tar ungefär en bataljon att framrycka på 3 parallella, helt normala villagator. Vad hade det krävt för ryssarna att ta Kiev med 3 miljoner invånare? Det är löjeväckande. De hade behövt i princip alla soldater som de startade hela invasionen med bara för att ta och hålla Kiev. Civilläget är extremt viktigt när det gäller civilbebyggelse. För det är i bebyggelse som alla människor finns. Folk bor i städer. Det vi har sett nu från Ukraina, det är att alla har en mobil. Alla kan filma om du gör något misstag, om du skjuter in i fel hus, om du bombar en skola. Alla sådana här saker fångas upp och filmas hela tiden. Man har pratat om den strategiska korporalen till exempel om Vietnamkriget, att det är
Om en korporal gör fel beslut så hamnar det i tidningar och då påverkar det den politiska processen och då kan hela kriget påverkas. Nu är vi nere och pratar om den strategiska enskilda soldaten vars beslut fångas och sprids omedelbart över hela världen. Du och jag kan ju nu gå in och titta live vad som händer i praktiken i Ukraina på frontlinjerna. Allting du gör kommer ju filmas. Allting kommer fångas upp. Och det här kommer ju bara öka mer och mer. Att strida i bebyggelse kommer vara att strida på en upplyst fotbollsarena. Kommer du ihåg vad jag sa det här om stressade plutonchefer och stressade gruppchefer? Och så skruvar vi upp det ännu lite till. För det är den nivån vi kommer ligga på. Det är det som krävs. Tar du fel beslut och civila dör på grund av det. Tänk dig det sämsta tänkbara scenario. Du tror att fienden finns inne där. De har beskjutit dig från det där huset där borta till exempel. Och du väljer att så här GRG-eld in där. Och det visar sig att nej, men där var en skolklass som ligger och trycker. Även om du säger det var mänskliga sköldar. Ingen kunde veta det här. Det var så här, där kan hela opinionen raseras. Det där kan slå tillbaka så pass mycket till politiker och liknande att kriget i praktiken förloras där och då på grund av ett beslut som du som sergeant eller fänrik tar.